matchen mellan Köping hemmalaget i blåa dräkter som tar hand om det första anfallet de startar med amerikanske Combs, Jackson och svenske Lukas Friberg, brittiske Shane Walker och svenske våran profil nummer 13, Niklas Larsson. Det är Friberg som får bollen här. Det är normalt sett annars Blackstone, den tredje amerikanen som är starter i Köping. Jag vet inte varför han börjar från bänken. Jackson får i alla fall pröva en lång trea som han missar. Combs fortsätter att ta retur den här säsongen. Skickar ut till Shane Walker som sätter matchens första poäng. Friberg. Nyfär från Alvik. Ursprungligen från Uppsala har gjort en väldigt bra säsong. Här är våran profil Larsson. Det här är viktigt att han sätter för honom. Och givetvis är det Köping också. Larsson mot Williams. Spela en mot den. Inte riktigt in där Friberg. Det tar offensivt ut. Fantastiskt passning av CJ Jackson. Det är Paul som vi funderar på. Jackson. Till Walker. Han tycker om att skjuta treor. Han har satt den tidigare idag. 6 poäng på honom. Då gör man det bra för man kommer med bredd. Och så kommer Combs hela vägen. Och så dunkar han i kontakt. Och han släpper den situationen tycker jag är bra. Shane Walker driver hela vägen. Han använder sig av plankan och gör 2 nya poäng för hemmalaget Köping. Offensiv fall. Så floppa kan vi göra på bägge sidor. Här nämnde Friberg. Postar man Vassi. Varje gång han är inne så postar man honom. Blackstone är alldeles för öppen. Där måste Johansson komma ut. Jackson. Jag vet inte riktigt hur han skulle... 8 poäng ner för hemmalaget Köping. Kommer Combs. Ja, fys av Christensen som ser till att han inte kommer ner och kan posta. Bra passning igen av Jackson till Kall. Distans Niklas Larsson istället. Bättre tempo i matchen, bättre släpp på bollen. Combs kommer i fart och då faular Johansson. Han har blåst inte av. Combs irriterar med Niklas Larsson den här gången. Lyfter ut den till Kalv 3 som han sätter och nu är full rulle i Karlsbergshallen och då tar högskriner Combs. Jackson tar en lång tre, han sköt dåligt från den positionen i första kvarten, det gör han nu med. Kalv som har varit nyttigt tar offensiv tur för Köping så börjar om Niklas Larsson. Långt ifrån, mycket dribbla, stilla stående, bra fintat av Larsson, skjuter planka i därifrån. Det funkar och går upp i ledning. Jackson. Lyfter fram den till Combs som är väldigt välpajnad när han håller till höger med ena benet och så kommer han tillbaks till vänster kedja. Med ena benet klart man ju spela med ett ben. Jackson äntligen sätter han en trea, pekar dessutom på vad för bortalaget. Friberg. Har hand om bollen nu, Jackson en annan roll, vill man posta honom mot Vassi. Jag har sett det förut, man postar nästan alltid Vassi. Och så lyfter han in den där till Combs som får tag på den efter viss möda. Och så rullar den i. Niklas Larsson. Dåligt försvar av Raffin som står kvar och inte kommer att hjälpa till. Och Niklas Larsson ska... Det är många andra som har gjort det, det kan jag återkomma till lite senare kanske. Fin passning till Walker som inte riktigt kan hålla reda på den där. Nära hooking, svårt skott från Walker. Ytterligare tur för Köping. På samma sätt som det har varit på den här sidan nu. Walker, lite kort och tidigt. Bra retur av Brännmark. Här är Blackstone. Passning till Brännmark som nu 2 poäng. Fin insats av Gary Blackstone. Lite förvånade varje gång. Med 3 minuter kvar när Jackson lyfter fram den till Kalve som tar en viktig trea för Köping. Och han sätter den och det är ett bra spel som Köping har hittat första. Jackson prövar en trea från andra håll som han sätter. Och sen är det ju 5 på Blackstone som inte får spela med. Utfallad. Här springer Jackson mot Russell som inte låter han skjuta den där trean. Då tar han ut den så skjuter han en trea i alla fall. Ett svårt avslut som han sätter. Vilken lirare! John Brännmark från Borås får gå och ställa sig på straffkastlinjen med möjligheter att utjämna. Och Brännmark, då blir det spännande att se. Skjuter 71,9%. Står inte här så jätteofta eftersom han inte är ett offensivt hot för hemmalaget. Vi får se hur det går. Viktiga kast för John. Han rätter den första. Nu ser att det är 36,8 sekunder kvar.
Det betyder att så som det ser ut nu, normalt basketspel, så är det Köping som kommer få det sista skottet. Brännmarks andra försök. Sitter även det! Vi är helt lika! Och se till att Jackson inte får skjuta en trea nu, för det kommer han vilja göra. Han har satt de två sista. Lämnar honom ensam med Medjidob här ute. Jackson har avgjort mot Djurgården den sista trea. Han kliver tillbaks med Medjidob långt med. Lång trea, tog trea som han missar. Och Franklin Williams tar returen. Och Nässjö vinner ytterligare en jämn match och är mycket, mycket glada och gladast då igen. Karim Vassi förstås och Darte Ruffin.